Paletten står. Varsågod. Åh, jag har fått något paket. Vad är det där? Öppna då, Nolly. Öppna PC. Ska du öppna? Han kan sitta där, Nolly. Kan du öppna den då? Det var en del. Kan du öppna? Gud, vilka fint. Nej. Nej. Sen har du den båten med. En gris. Vad är det för något? Så fin den var. Nej. Det är en gris. Alla är hjärtat. Vad strångt. Det är som dörren som lockar.